Under söndagen går Ryssland till parlamentsval. Redan under förmiddagen kom flera rapporter om valfusk och en övervakningskamera i en vallokal i Rostov-vid-Don har fångat en valfunktionär som fyller en valurna med röstsedlar när hon tror att ingen ser. Valresultatet väntas inte bli någon överraskning. Många är övertygade om att valet är riggat på förhand. Och oppositionen anses inte utgöra något reellt hot mot Vladimir Putin och hans enade Ryssland. Detta trots att landet under en lång tid har dragits med svåra ekonomiska bekymmer och sanktioner från västvärlden. I samband med förra valet 2011 hölls stora protester efter anklagelser om fusk. De första valresultaten väntas runt 8-tiden på söndagskvällen svensk tid.